12.26. För enkla esterer tar vi A först. Sen börjar med A. Tar vi X upphöjt till 2, subtraherar med 25. Nej, den vill inte. 25. Dividerat med X, adderat med 5. Det här är en kvadrat och det här är en kvadrat. Så det är skillnaden mellan två kvadrater. Den påminner oss att vi ska använda omvänd konjugatregeln. Så har vi X adderat med 5. X subtraherat med 5. Dividerat med X adderat med 5. Jag grupperar dem så att ni ser att jag kan göra på det sättet att jag kan dividera dem, lägga 2, då blir det 1. Så har vi x subtraherar med 5. Kan ta b. Så har vi x adderar med 4, dividerat med x upphöjt till 2, subtraherar med 16. Det är samma fallet här, det här är en kvadrat, det här är en kvadrat. Och skillnaden mellan två kvadrater påminner oss om omvänd konjugatregeln. Så har vi x subtraherar med 4 och x adderar med 4. Vi är uppe, x adderar med 4, alltså täljare, förlåt. Jag använder det ordet. Den här och den här blir 1, så har vi bara 1 kvar där uppe, där i täljaren. X subtraherar med 4, förlåt. Igen, gammal vana. Nu ska vi ta C här. C. Vad ser den? 49. Subtraherar med x upphöjt till 2. Då har vi 7 subtraherar med x. Kvadrat. Kvadrat. Då är det konjugat. Regeln omvänt. Så har vi 7 adderar med x. 7 subtraherar med x. Dividerat med 7 subtraherar med x. Då har vi den och den är 1, så har vi 7 adderat med x.